beskriver du själv för en blind person? Medellång, ganska långt hår. Sjung på en riktigt dålig låt. Den 25:e smäller det, då är man kung i baren. Sjung på en bra låt. Fått en flaska i huvudet, lägga sig på akuten, var det död i minuten, hela själen var. Men det är jättebra. Vilken är din paradrätt? Pasta och kött förstås. Vad är det roligaste du har gjort? Blivit vän med Marcus Silvergård. Vad stör du dig lätt på? Alla ordvitsar David Bernhard kommer med på morgnarna. Vad vill du göra innan du dör? Jag vill skaffa familj. Vill jag göra innan jag dör. Vad pratar du helst om? Min fotbollstalang. Om du inte hade spelat ishockey hade du... Spela fotboll. Vem i laget skulle du kunna tänka dig att flytta ihop med? Erik Josefsson. Varför? För att han verkar vara en händig man. Han har koll på grejerna. Vad är det konstigaste du har ätit? Måste väl vara när man var liten och gick på dagis kanske. Eller käkade med någon myra kanske. Rätt konstigt. Ett resmål som du inte rekommenderar någon att åka till? Finland. Vad skäms du mest över? Att jag nästan torskade mot Linus Högberg igår på pingisturneringen. Vad är det första du tänker på när du vaknar? Vad roligt med en ny dag. Vad är det sista du tänker innan du somnar? Jobbet tog upp i morgon bitti. Om du var forskare, vad skulle du då forska i? Alltså botemedel mot någon sjukdom tror jag. Tack så mycket. Tackar.